Varför vi startade Facebook var ju för att vi ville få ut våra budskap och de saker som vi gör på vår hemsida ytterligare. Det var också en chans för oss att kunna interagera med våra fans på ett bättre sätt, ta emot deras frågor. Ja, helt enkelt få till större interaktion, större spridning på det material som vi har producerat. Plan med vårt jobb med Facebook, utan det kortsiktiga är att få in så mycket trafik som möjligt till vår hemsida, tjäna pengar, få folk att få veta det de behöver veta och vill veta om Luleå Hockey. Och indirekt så blir det en långsiktig plan det också. När vi jobbar med det här så försöker vi hålla oss till rätt och riktigt, så att det är inte klicken till varje pris som gäller, utan vi står för rätt och riktigt, sen får tidningar och supportrar stå för spekulation och egentligen tyckande. Vi har egentligen ingen långsiktig plan med vårt jobb med Facebook, utan det kortsiktiga är att få in så mycket trafik som möjligt till vår hemsida, tjäna pengar, få folk att få veta det de behöver veta och vill veta om Luleå Hockey. Och indirekt så blir det en långsiktig. Men vi vill ha också ett klipp efter varje match, före varje match. Och sen så kommer det highlights, vi lägger ut presskonferenser och så vidare. Och som vi märker att ju mer man lägger ut, desto mer blir användarna intresserade av att titta på det också. Och det viktiga som vi har märkt är att hålla klippen ganska korta. Jag tror att mobilanvändande skulle vara alldeles utmärkt för er. Att efter man har varit ute och valtalat eller vad som helst, så skulle man kunna göra en sammanfattning och lägga ut. Bara säga att det har känts bra och kanske rent av inför. Visa upp att man är lite nervös och vilka frågor man har tänkt gå igenom och så vidare. Bara visa hur det funkar. Bilden av Luleå Hockey ska ju vara öppen, precis som hockeyn är en öppen sport. Man ska komma nära, och vi har ju den förmågan då som klubb att ta supportrarna verkligen in på livet på spelarna, dit de inte släpper media för de inte kan lita på vad de kommer rapportera om de till exempel får följa med in i läkarrummet och sådär. Det kan vi få göra för att de vet att vi lägger inte ut någonting som skadar dem eller föreningen.